Hej! Igen, funktioner i koordinatsystem, men nu med en annan metod. Den första metoden var att göra en värdetabell, det vill säga hitta vilka tre punkter som ligger på linjen. Men den här metoden, som inte heller är ny utan också repetition från åttan, är att utgå från formen för, allmänna formen för en linje. Och den lyder ju så här. Y är lika med kx plus b. Den här sista konstanten, det var ju där som linjen skär y-axeln. Och det som står framför x är riktningskoefficienten som säger hur mycket linjen lutar. Linjen 2x plus 1, den ska du rita ett koordinatsystem. Då börjar du att rita punkten var skär linjen y-axeln. Jo, den skär y-axeln i ettan. Så här kommer den att gå igenom den här linjen. Och sen efter det så tar du alltid härifrån som den går igenom y-axeln ett steg till höger. Se dit. Och sen ser riktningskoefficienten nu vart du ska gå. Har du ett positivt värde framför x så ska du gå uppåt. Och uppåt så många steg som här står. Så i det här fallet alltså börja vid skärningspunkt med y-axeln på grund av plus 1. Ett steg till höger, alltid ett steg åt höger. Och sen så många steg som det som står framför x säger, alltså 2 plus 2. Du går plus 2 steg uppåt. Skulle här vara ett negativt tal så skulle du härifrån ha gått neråt. Så lutningen på den här linjen att när x ökar med 1 så ökar y med 2. Alltså lutningen är 2. Vill du ha flera punkter så gör du igen 1 till höger och 2 uppåt. Och sen är det att rita linjen. Det gäller alltså att ha koll på var linjen skär y-axeln och riktningen. Alltså hur mycket linjen lutar. Och igen skriva funktionen på linjen så att man vet vilken linje det är frågan. Lycka till med att rita linjer!